Hello buddy, this is Mr. Banana Boy! Ja. Hallå allihopa, det här är Mr. Banana Boy. Här för mig är Spray Mario Party 9. That's right. Jag är tillbaka igen för mer avsnitt av Mario Party 9. Det tar sig alla dubbelklipp, senast i juni laddade jag upp. Okej, okay, welcome to Boo's Horror Castle. What did you learn about this stage? No, because I'm going to tell on the way. So, today I'm on your Waluigi. And I have this week... Och idag är jag Waluigi och den här veckan har jag riktigt sett fram emot att börja igen. Och Koopa går mot kapten, etta, jag är på andra plats, Wario är i trea och Peach är på sista plats. Så nu är det dags att äntligen, efter så lång tid, äntligen fortsätta på det här brädet. Genom att börja med Koopa som kapten. Så som ni vet så har jag alltså hållit på med Lego så att tro Let's Play. Ajt, decent. Har fått 100 visningar på den första videon. Och det är alltså någonting för en person som jag. Nu är det min tur. Och jag har en dash space, så jag får gå framåt faktiskt. Okej, okay, 5-6 för att komma in i huset. Och jag fick 4. Oh yeah. Oh well, det får vara så. Och det första som hände, det är free from minigame. Och eftersom att vi andra har kört det spel så ska vi köra Goomba Bowling. Det här är ett roligt minispel som faktiskt ska köra i Extras Mode. Med bonusspel. Och man ska basically använda Wii-moten för att kunna gå framåt och... Ja, då när jag spelar Wii Bowling så vet ni hur det fungerar. Man går tida med knapparna och sen så håller man in B. Sen så A för att kunna bowla. B för att kunna bowla. Och... Den som går först är... Peach. Hon som har lovat Mario tårta flera miljoner gånger, men som aldrig har fått Mario som aldrig har fått tårta än. Och hon failade ganska stort. Hon vill vara ner 5 stycken. Det är en bra resultat. Men det ska överträffas. Jag vet inte hur det bestämmer turen. Okej, jag fick betydligt ner med fler. Och det blev 7, ja. Bara 2 mer än Peach. Det här fanns ganska jämnt. Om du inte Koopa får in super poäng. Om ni undrar så ändrar jag in så att man ser hela skärmen. Jag kör faktiskt på min kamera som förut. För det som har följt min Let's Play. Men det är inga problem för jag kör med 1080p HD upplösning. Ni behöver inte oroa er för att det är dålig kvalitet. Och jag basically vann just precis med 7 stycken. Computer player suger verkligen. Men eftersom jag vann så får jag 5 minikärnor. Vilket är tur. För det kan hjälpa mig att vinna och vinna här brädet. Och de bräder som jag kört så har jag alltid vunnit bräderna. Och nu så är Mario dags. Det är som Mario, han träffade ett säp i sitt dice block. Och nu så vill vi öppna brödet här, så det är dags att gå in i Boo's Haunted Mansion. Eller House. Jag har glömt bort vad brädet heter. That move moves 3 spaces a turn. Remember, if you get caught by Boo, you lose half of your mini stars. Så om jag vinner så måste jag undvika Boo. Till varje pris. Och så har jag antagligen tid, jag måste ändra kameravinkeln. Och nu får man ju 4-5-6 dice block. Nu är det dags för Peach, så ni alla vet. Om ni spelar Mario Party så vinner Peach en bitch. Inte alla. Och Peach fick 1-2-3. Han är inte säkert nära och sen. Nu är det dags för Koopa, hoppas att han tar oss långt. Så jag rekordar faktiskt här på en lördag. Lördagen, då Sverige har höstlov. I alla fall i de trakterna som jag bor i. Och nu så blir det backward space. Nu kommer han att flytta bakåt. Nu ser jag flytta bakåt 4. Han har faktiskt 10 minikärnor. Då hade det varit ganska fyndigt. That's done. Ja, kan jag take 4-5-6? Och nu kommer Boo, och han tar Boos ministjärnor, hälften av 10, det är 5. Oh no, you got caught.
Så nu så har Boo bara... eller 7 stycken kvar. Ja, oh yeah. Jag kommer säkert att ta mig till honom. Och nu är det där för, nu är det där för mig som är kapten. Och där är en till Boo. Som är sagt samma sak som den förra Boo. Du måste titta som etta. Och just det, jag har glömt bort att hon kommer på 48 kontroller. Ja, oh, jag förlorade hälften. Och det är 5 i hälften av 10. Och det där händer om man kommer bakifrån. Så det blir bara on, off. Jag passerar Boo för att jag kommer bakifrån. Och det är satt i Boo. Och det är satt en Koopa på en första plats. Och det blev dice block för mig. Jag fick 1-2-3 dice block. Mini... Is there something in there? Det är free from minigame! Yay! Och... ja, nu ska vi köra lite mer minispel. Det är som att... vi har... jag tror vi har köra player conveyor. Det tror jag ska köra body bounce. Så, vi ska hoppa på varandras huvud för att samla ihop ballonger som är värda poäng. Jag tror att de hade ballongerna i New Super Mario Bros. Wii. 3 poäng ska jag ha. Och det kan lite svårt att köra med kameran framför TV:n. Just det, jag... och nu så leder jag stort. Eller jag gick simma stort, men nu så leder hon stort. Men nu leder jag stort med 35 med 35 poäng. Jag äger på det här spelet. Och... inget spel med det. Jag vann nästan hälften av andra platsaren. Och Mario och jag fick... och nu är jag uppe i ledning igen, tror jag. Japp, jag är uppe i ledning igen. Och nu är det dags för, nu kan man välja, gå in i ett rum där det inte kom någon Boo, eller så går han där Boo kan komma. Ja, det blir 1-3 eller så. Ja. Han valde att gå säkert. Och happening space, det kommer bli en happening space, undrar vad den gör. Jag vet inte vad den gör. Vi blir warpade till andra sidan, så det var ganska waste of time, för det var ganska waste of turn för Mario. Men vi nu är tillbaka där. Så det kan fortfarande bli 1-3. Som hände sällan i Mario Party 9. Hände alltid i något tidigare Mario Party-spel innan Mario Party 9. Om ni har spelat det så vet ni säkert. Och nu så är det för... en händelse. Och nu så kommer hon att kunna byta specialdice-block med en rival. Hon byter med Koopa. Så fick hon 4-5-6 dice-block. Om ni kan se så står det att hon fick ja, special dice blocket. Just to you know. Och nu ser du dice block igen. 1-2-3 dice block. Och nu kommer Boo igen. Jag hade jättemycket trubbel när jag körde det här förut. Det blir alltid backspace. Det finns en backspace där om ni kan se. Wait. Okej, det kan bli Bowser minigame, men jag ska satsa på att gå något annat. Och det blir 3. Puh, jag slipper lida i att köra mot Bowser och betala över 3 miljoner gånger. Vi satt faktiskt med en första plats, och det blir dessutom Bowser mini-Bowser minigame. Bowser Junior minigame, som det heter i USA. You can have a chance against me alone, so I'll let you take one with you on your rivals. Cause while you live less and your teammate is you're in fourth place, bitch, you're not going to do well. You're not doing very well in minigames, huh? Well, I think it's time you showed us you can really do. One with you, Peach versus me. Winner for 5 million channels. Oh, Crossfire Caverns. Här är jag ska sätta alla mina spel, då kör vi det här. Santa play, do your worst. Okej, vi ska skjuta Bowser Jr. igen. Jag vill köra en sån här minecart. Kontrollerna är... hold the Wii remote swell sideways. Tilt the Wii remote in the direction you want to move your minecart. Press 2 to fire your cannon.
Så, vi ska ta Julian Minibowser igen då. Vi har gjort det några gånger. Tror jag det var längst jag körde det här. Oh, sorry Peach. Just det, du kan träffa din teammate om du inte är försiktig. Och vi är på väg att förlora det här. How inappropriate. Om vi inte skyndar på oss, om vi inte skyndar oss så kommer vi att dö. Eller blir besturna på våra ninjestjärnor. Vi har typ ja, vi vann ändå. Ja, det var inte så svårt. Vi vann i alla fall. Och det är tur. För annars skulle vi ha förlorat. Det har varit ganska sällan jag har vunnit ett minispel mot Bowser. Om jag minns rätt. Och båda fick 5 var. Next time we play, I'm going to destroy you and don't forget that. Ooh, jag blir rädd. Så rädd att det inte ens märks. Haha, där fick jag er. 4, 5, 6, han ska satsa på 5 minisjärnor extra. Åh, nu är det dags för ett minigame. A battle minigame faktiskt. Om du handlar på en sån här ruta så är det bara minigame. Och vi ska köra Jigsaw Jumble. Find the missing piece in each of the 5 puzzles. Be the first to complete them all to win. Point the Wii remote at the piece you want to take and press and hold A. While still holding A, move the piece to the missing area and press and release A. Så det här är lite av ett tankeminnespel. Start. Stoppa ihop de här bitarna. Ja, där satt jag den. Rekordet är 30. Och där satt jag den andra. Jag är på väg att vinna det här. Man ska inte dra en slutsats för tidigt. Men det ser ut som att jag håller på att vinna. Det har varit svårare att köra när man kör på minigimhåll på ett speciellt läge. Men jag leder ändå. Och andra plats är den. Åh, shit. Peach håller på att vinna. Åh, där vann jag. Peach var faktiskt ganska nära mig. Och den som blev tredje platsen var Koopa, så han får stjärnor. Och Mario kom sist. Sorry Mario. Och vinnaren får 5. Och eftersom jag är vinnaren så får jag högst. Förlåt. That equals 5 minisjärnor. Jag tror inte vi kommer bli färdiga med boss battle i den här delen. Det blir säkert den andra delen. Men vi får se vad som händer. Boss battle. Och vinnaren får 10 minisjärnor. Så kommer det. Det är kaptensbonus som gäller. Och nu är det de lättaste bossarna i spelet. Det är Koopa, Mario, Waluigi, Peach vs. Drybones. Flip, watch the cards. As the flip over, try to choose a card that matches the image of the platform the Drybone is standing on. Hold the wheel over vertical. Then you point as you want to select and then press A to confirm. Så, det här är lite grann som man ska komma ihåg. Och han tycker det är cool effekt att han liksom blir dit sådär. Och vad jag förstår att Drybots är döda Yoshi. Jag förstår att Drybots är döda Yoshi. Okej, nu ska vi kolla på korten. Okej. Jag tror att det är den här. Nu ska adressen också välja sådär kort. Och det blir 3 stycken fick. Fick sådana där kort så gör man kan skada honom. Och nu är det dags för nästa samlingkort. Nu är det 12 kort. Eller 16. Och jag ska välja den här. Det blir svårare nu när man går på. Så det blir liksom inte bara så här lätt hela, under hela bossstriden. Och bara jag fick rätt på korten. Men här, jag måste sluta här. Vi ses i nästa del. Då avslutar bossen. Och vi fortsätter på brädet. Hej då.